Kommer ni ihåg, för några, det är rätt många år sedan nu, så gick det en sån här reklamfilm i Prenmannen. Minns ni det? Ja, idag känner jag mig precis som honom. Jag är ordentligt förkyld, så blir det lite dimmigt så har det med tillståndet att göra. Jag var ungefär så här års förra året tillsammans med min fru Helena i Washington på presidentens bönefrukost. Det var något av det finaste vi har fått vara med om. En sån här once in a lifetime experience. Och när vi mötte människorna där, man vill ju tänka att det var vi som åt frukost med presidenten. Och det är en skön tanke, men det var ju 3500 personer till. Men jag har ändå suttit i samma rum som president Barack Obama. Om än på väldigt behörigt avstånd. Men när jag mötte människorna som arrangerade den här frukosten så sa flera av dem att nej, men vi kan inte säga att vi är kristna. Det är svårt att använda det uttrycket. För i vissa delar av världen representerar det mer en sorts politisk ståndpunkt och i värsta fall en stridande fraktion. En milisgrupp som är kristen. Vi känner ju igen det här från nyheter, men jag har inte riktigt tänkt på det. Men jag måste säga att jag kände mig lite paff när man säger att nej, vi är inte kristna. Jag tänkte det här är väl väldigt kristet. Hela höjdpunkten är en bönefrukost. Där det är alldeles jättetydligt att det är till Jesus vi riktar oss. Men om man inte säger att man är kristen, vad säger man då? Jo, sa en av dem, vi säger att vi är medvetna efterföljare till Jesus Kristus. We are devoted followers of Jesus Christ. Och för mig, det var ni vet, man är med om det här någon gång då när man får en tanke som vänder upp och ner på allting och samtidigt skapar någon sorts klarhet. Så upplevde jag det där. Det där var väldigt bra. För även i vårt land med de omständigheter vi lever i så börjar ju människor säga att de är kristna. Och med det kan man mena att man egentligen bara representerar en viss kulturtradition. Något sorts kulturhistoriskt arv. Och jag tänker att kristen måste vara mer än så. Och att vara en medveten efterföljare till Jesus Kristus. Det är ingen devalvering, det är en kraftfull förstärkning av innebörden. Inte minst i mötet med muslimer så tror jag att det här är en öppning. Säger du att du är kristen så betyder du att du är en av dem som mördade alla invånare i Jerusalem runt år 1000. Brände, våldtog och dödade. Och så säger du nej, det var inte jag. Det är de kristna för många muslimer. Men skulle du säga jag är en medveten efterföljare till Jesus Kristus. Då kan man säga några saker. Då vet de att du inte är en sån som våldtar. Då vet de att du är en sån som inte möter ont med ont. För det gör inte Jesus. Men en annan kristen har gjort det. Jag tycker att det uttrycket är bra. Och därför kommer vi under våren att röra oss i den här tanken. Att vara en medveten efterföljare till Jesus Kristus. Vad betyder det 2016? Nu skulle jag vilja läsa för dig från Matteus. Matteus kapitel 9, vers 9-10. Om hur Jesus kallar människor att följa honom. Ungefär som han kallar oss och som vi kanske i hans efterföljd skulle kunna inbjuda andra att följa med. Vi börjar i Matteus 9, vers 9-10. Jesus fortsatte därifrån och då han såg en man som hette Matteus sitta utanför tullhuset sa han till honom, följ mig. Och Matteus steg upp och följde honom. När Jesus sedan låg till bords i hans hus kom många tullindrivare och syndare dit och la sig till bords tillsammans med honom och hans lärjungar.
två år har jag ägt en Mercedes. Och det där är en helt egen historia som jag ska berätta någon gång som man skulle kunna bli framgångsteolog av. Men eftersom jag är totalt ointresserad av bilar så tänkte jag, Gud gav oss en Mercedes. Helena är ju inte heller så intresserad av bilar, bara de rullar och går och är någorlunda fräscha. Den där Mercedesen var bara 2 år gammal och metallic lack, en dyrgrip får man nog säga. Den stod på parkeringen utanför garaget, för garaget var ju fullt med allt annat än just bilsaker. Och vid något tillfälle var vår äldsta dotter ute och ritade med såna här gatukriter på stenarna som stod uppställda vid garageuppfarten. Hon hade med sig en god vän och de ritade där. Så kom ju Alexander, han var väl kanske 3 år gammal då, han är 20 nu så det här är preskriberat. Han kommer och vill vara med och rita, men det får han ju inte. Han är oduglig på då att få till något som liknar något. Så han står där och tittar på sin syster och hennes kompis som ritar och han får inte röra kriterna. Så han vänder sig om och där står ju en bil. Och börjar ju dra i den men inser att man får nog ha lite hjälp av något verktyg. Så han får tag i en sten. Och på något sätt inser han att om man sätter lite tryck så kommer det bli ett fint konstverk. Så från tanklocket hela vägen fram till framlampan ritar han något som bara en 2-åring kan tolka. Hela sidan är full. Och han har ristat sig genom klarlacken, grundlacken. Det är plåtrent där han har dragit. Och sen kommer han ju in och vill att vi ska komma och titta på det han har gjort. Ni vet, man kommer ut och ser sin Mercedes. Och det går inte att bli arg, man kan bli förtvivlad och det blir framförallt fruktansvärt dyrt. Men en 2-åring eller en 3-åring som gör sånt, det får man ha överseende med. Men jag kan ju så här lite i förtroende säga att söner är dyra i drift. Men det är ju en helt annan sak om en vuxen människa tar sig för att göra något sånt här på grannens bil. Du vet, det är ju en krigsförklaring. Jag har inte varit med om det, jag hoppas jag slipper det. När man läser om Matteus, då är ju han en sån människa som är vett och vilje, full klarsyn, medveten om alla dess konsekvenser, har tagit sig för att förstöra livet för andra. Det går inte att beskriva Matteus på något annat sätt. Ni vet, när man är liten kan man säga jag råka, och som vuxen kan man också säga jag, det var verkligen inte meningen, jag förstod inte. Men Matteus, han vet precis vad han har gjort. Han är inte omedveten, och det liv han lever när han möter Jesus är ju inte någon sorts första steg på vägen utför. Han har nått en sorts slutstation när det gäller medvetet, uselt, illa överlagt, skadligt beteende. Han är tullindrivare. Och när man läser det här så finns det ju en liten distinktion i berättelsen, för det står att många tullindrivare och syndare kom och la sig till bords med Jesus. Det är nämligen skillnad. Även om man var en syndare och var medveten om det och omgivningen också titulerade den så fanns det ju ändå en gräns, för tullindrivare var jag i alla fall inte. Här fanns syndarna och någonstans djupt där under tullindrivarna. De var inte välkomna i synagogan, de var definitivt portade från templet. De har förrått sitt folk, allt av värde, de har sålt sig, deras girighet visste ingen gräns. Det fungerade så att romarna... Den romerska ockupationsmakten auktionerade ut rätten att ta upp tull till lokalbefolkningen.
Och romarna hade ju egentligen inga skrupler. Så länge Rom fick det de ville av skatt och tull så kunde indrivaren ta vad han tyckte att han behövde. Och om någon reste sig mot en tullindrivare, då fick man den romerska militärmakten emot sig. Tullindrivare var så hatade. Ska man hitta någon jämförelse så är det ju en sån som Quisling under andra världskriget som går i nazismens tjänst. Lämnar ut sina egna, deporterar judar, står för död och förstörelse. Han är ju inte en syndare, han är en ond människa. Och det är medvetet, det är inte jag råkade, det blev så, jag misstog mig. Nej, han har medvetet och överlagt fattat ett antal beslut genom livet som har fört honom till den här platsen. Det är till honom Jesus säger, följ mig. Och jag vet inte om du fattar hur uppseendeväckande detta var. Det finns ju många andra saker man skulle vilja ha sagt till Matteus. Hur kunde det bli så här? Vad har du att säga till ditt försvar? Fattar du vad du har gjort med andra människor? Du måste byta inriktning. Du behöver skaffa dig en helt ny bekantskapskrets. Du har en lång väg att gå om det här ska bli bra igen. Det finns många sådana saker man skulle kunna säga. Och hade man varit på taskigt humör hade man sagt, ja, vad tror du din morsa skulle tänkt nu då? Vad säger familjen om en sån som dig? Du har väl inte ens kontakt med din familj och de vill väl definitivt inte längre veta av dig. Men när Jesus möter Matteus, och det är ju Matteus själv som har berättat den här historien. Det är han berättar om sitt eget möte med Jesus, för det är han som har skrivit detta evangelium. Så berättar han att han sitter ju på den där arbetsplatsen. Så ingen behöver sväva i tveksamhet om vem han är och vad han sysslar med. Och det är som om Jesus ändå kommer rakt till honom och så säger han, följ mig. Och det är ju inte bara så att Jesus säger, om du vill passa dig, häng på. Utan det är ju faktiskt en formell inbjudan från Jesus. Att bli en av hans lärjungar. Man måste inte tro allt. Man måste inte ha ordning på allt. Jag vet inte om Matteus fattade vem Jesus var. Jag är lite tveksam. Det är ju helt uppenbart att de flesta lärjungar ännu efter några år tillsammans med Jesus inte hade fått ihop hela bilden. Jesus säger ju gång på gång till lärjungarna, också de välartade, men ni klentrogna. Här har han gått flera år med dem, men de fattar ändå inte. Och ändå säger han till dem, följ mig. Så han bjuder in. Och det är en oerhört vågad inbjudan. Att vara en medveten efterföljare till Jesus Kristus. Det måste ju betyda att jag också har lyssnat till den inbjudan. Och det handlar om att ställa sig i en ganska personlig relation till Jesus. Och du kan göra detta oavsett vilka omständigheter du just nu befinner dig i. Om du tänker, nej, jag är inte lämpad, jag är inte kvalificerad, det finns ett antal saker som inte hör hemma i någon sorts sällskap med Jesus. Så säger ju Matteus genom att berätta om sin egen väg tillsammans med honom att det egentligen är oväsentligt. Frågan är, vilken riktning vill du ha? Ja, Jesus vet precis vad Matteus säger och så erbjuder han honom, kom en annan väg. Får vi se vad som händer? Jag minns när jag i en alfakurs satt med en man som i den ålder jag är nu, då något äldre än mig. Han i något sammanhang har uppfattat att jag hade sagt något om djävulen. Och så kom han till mig alldeles bekymrad och så sa han, du,
ja, det har tagit mig lång tid, men nu tror jag på Gud. Jag har också fattat att Jesus var Gud, Guds son, och du har talat en del om anden, det är jag också med på. Måste jag tro på djävulen också? Och sen säger han, vad är det mer som du inte har sagt som jag måste tro på? Kan vi ta alltihop? Måste man tro på allt detta? Och då sa jag till honom, nej. Det är inte så att du måste tro på allt. Och jag är själv, om jag ska vara ärlig, osäker på om jag verkligen har lyckats omfatta allt man bör tro på i den kristna trostraditionen, om jag har det helt rätt. Men frågan är, vill du följa Jesus Kristus? Det är det handlar om. Vill jag låta hans ord, hans hållning få inflytande över mig? Vill jag att den ande som fanns i honom också ska fylla mig, leda mig? Vill jag gå den riktning som han gick? Det är frågan. Tror du på allt? Jag vet inte, jag har någon gång sagt i pastorskollegiet, vi borde göra ett diagnostiskt test i församlingen. Och jag är säker på att hälften skulle svara på en del av de här teologiska kuggfrågorna på ett sätt så att ni skulle betraktas som kyrkohistoriska irrlärare. För man har ju inte helt koll. Men det är inte det som är frågan från Jesus. Det är inte så att han kommer med ett test och vill kolla av, vad mycket vet du, Matteus? Det är inte heller så att han säger, här finns det fem saker du måste reda ut i ditt liv. Jag kommer tillbaka nästa vecka, får vi se. Han säger bara en sak. Följ mig. Oavsett hur det ser ut, oavsett vad du tror, oavsett omständigheter i ditt liv. Följ. Och detta är så omstörtande. Att en sån som Matteus får en sån fråga. Vi läser vidare och ser vad som händer. Matteus 9 och vers 11. Fariseerna som såg det sa till lärjungarna, hur kan er mästare äta tillsammans med tullindrivare och syndare? Det här väckte frågor, och det ska man nog fatta. Hur kan han få vara med? Det är ju en sak att säga följ mig. Och jag kan tänka direkt hur lärjungarna då tänkte bara, nej. Ska han vara med oss? Vad kommer folk att säga? Men det stannar ju inte där, utan Jesus säger, går vi hem till dig, Matteus? Och äter ihop, vilket betyder att vi delar full gemenskap. Och det är inte bara så att Matteus är där, utan jag vet inte riktigt om Matteus bjuder in dem, utan när Jesus och lärjungarna ligger där, då kommer ju resten av stans patrask, syndare och tullindrivare, och lägger sig till bords med Jesus. Och det är så typiskt det här med fariseerna. De vågar ju inte fråga Jesus. De frågar ju hans lärjungar. Och möjligen därför att de inser att det finns en del tvekan även bland lärjungarna inför det som nu händer. Hur kan han göra det här? Och jag inser att den där frågan har jag haft i mig också. Nej, men om de människorna som har gjort detta ska vara med i församlingen, vill jag vara med då? Har du någon gång tänkt det? Nej, men om människor som jag vet har den här ståndpunkten finns med, är jag bekväm med att finnas med? Nej, och det är ju så extremt utmanande det Jesus gör. Men den stora frågan är inte var du befinner dig, utan vilken riktning du har. Vart är du på väg? Och det Matteus har sagt när han fick frågan, följ mig, det är ett obetingat ja.
Vi har ju, ni vet, den här ordningen, om man tar den på engelska. Believe, behave, belong. Tro, få ordning på ditt liv, kom med gänget. Det är den klassiska fariseistiska hållningen. Det var ju fariseernas linje. Alltså först måste du ha rätt övertygelse, sen behöver du styra upp ditt liv och sen är du en av oss. Men Jesus vänder ju helt upp och ner på detta och säger, häng med. Ja, men det är ju ingen ordning på hans liv och jag är väldigt tveksam på vad han egentligen tror. Och då säger Jesus, vill han hänga på är han välkommen. Och sen lägger han sig till bords med Matteus. Och så småningom blir det nog ordning på hans liv. Och jag tror att Matteus mer än någon av oss här inne vid slutet av sitt liv visste precis på vem han trodde. Läs Matteus evangelium. Men det är inte där det börjar. Och så inser jag att för mig är det här en enorm utmaning. Att våga ha tillit till Jesus. Och människor bara slår följe med Jesus. Oavsett vad de har gjort. Oavsett var de befinner sig och oavsett hur mycket de vågar uttrycka en tro. Men om man säger, jag vill följa honom, så är det min uppgift att välkomna dem. Ni vet att jag vid några tillfällen har sagt att jag är helt övertygad om, och jag är det mer än någonsin, att i den här stan finns det 200 000 eller 300 000 människor som direkt skulle vilja vara med i vår församling om de bara visste att vi fanns och om de bara visste att de fick. Det finns 1,5 miljon som kanske inte har samma intresse, men jag säger igen, 200 eller 300 människor, 300 000, 200 eller 300 000 människor. Det är alldeles tillräckligt för oss att jobba med för lång tid framöver. Jag är säker på att det finns människor och de finns i omständigheter som är långt ifrån alla de ideal som Jesus förkroppsligar. De finns i trosföreställningar som är helt avsides ifrån det Matteus till slut skriver i sitt evangelium. Men om de fick höra Jesus erbjuda dem, följ mig. Du är välkommen rakt in i mitt hjärta. Du får bo precis in till mig. Ja, men det är struligt i livet. Jag är inne på min femte relation och jag vet inte om det här kommer att hålla heller. Följ mig. Jag har förått människor omkring mig. Jag har brutit mot saker jag tror. Följ mig, säger Jesus. Och så tänker jag, om jag är en medveten efterföljare till Jesus Kristus, då är det mitt uppdrag att förmedla den inbjudan till människor. Hur blev det så här? Det är inte mitt uppdrag att ställa den frågan. Inser du vad du har gjort med andra människor? Nej, det ska jag inte heller göra. Mitt uppdrag är att säga till människor, följ med. Följ Jesus. Och om du inte vet vad du tror, följ. Får du se vad som händer. För jag är helt övertygad om att den människa som över tid går tillsammans med Jesus kommer att präglas av honom. Så frågan till dig är du en av dem som står utanför och tänker, vart är det här på väg? Eller är du en av dem som biter ihop och kliver in och tänker, om Jesus är här så kanske det ordnar sig till slut. Jag vill vara med. Det är den fråga du ska ställa dig. Jag har ju hört en del ungdomar säga när man frågar, ska du inte bjuda med någon klasskompis till kyrkan? Så säger de, nej, det funkar inte för de svär. Det är väl inga bekymmer. För något år sedan diskuterade vi, behöver vi ha askkopp utanför kyrkan? Var vi några blev otroligt upprörda i den här församlingen. För man kan ju inte röka om man följer Jesus. Var nu det står i skriften. Men den avgörande frågan är inte vilket språkbruk folk har. Vilken typ av olika
medikamenter man trycker i sig, utan vilken riktning vill jag ha? Jag vill följa Jesus Kristus och jag skulle vilja att vi det här året var generösa med den inbjudan. Till allt och alla, följ. Ja, men det är ingen ordning på livet. Det ordnar sig om du bara går lite närmare. Följ, ja, men jag vet inte om jag tror. Det har ingen betydelse för Jesus när man ser hur han samlar lärjungar. Men häng på några år så kommer hans ande att genomsyra dig. Det är den tilltron jag behöver mer av. Så läser vi Jesus svar, vers 11-13. Nej, förlåt, 12-13. När Jesus hörde det sa han, det är inte de friska som behöver läkare utan de sjuka. Gå och lär er vad som kallas med orden barmhärtighet vill jag se, inte offer. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga utan syndare. När jag läser det här så tänker jag, vad sa Jesus det här högt? Du vet, där ligger han inne i det här huset. Det är fullt av så kallade syndare och tullindrivare. Och så säger han, ja, det är inte de friska som behöver läkare utan de sjuka. Och så tänker jag, vad tänkte Matteus då? Är jag sjuk? Vad är det du säger om mig? Och så tänker jag att Jesus tittar på Matteus och så säger han bara, är du helt dum? Det vet väl du? Att så mycket sjukare än dig kan man knappt bli. Och så tänker jag att Matteus tittar på sina polare och sen bara flabbar de allihopa. Och tänker, för man vet, gott folk, man vet. Utan att någon annan behöver säga det. Man vet hur det är ställt med en själv. Men lyssna nu på min slutsats av det Jesus säger. När du tänker det är något i min situation som inte är hälsosamt. Det är något i det här med relationer som inte är riktigt sunt i mitt liv. Om du tänker så. Är någonting i vår familj som inte är bra? Eller du kanske tänker, nej, det är något på mitt jobb som inte... Jag är ingen bra medarbetare. Jag har så förtvivlat lätt att säga fel grejer. Om man, du vet, om du nu ska sätta ord på det, att någonstans i ditt liv finns det något som inte kan beskrivas som annat än sjukt. Det är något helt skruvat med mig. Det mesta är bra. Men det finns några områden i ditt liv och det vet du och ingen annan ska tala om det för dig. Några av dina nära och kära har sett det, du själv är fullständigt medveten om det. Det är inte hälsosamt i mitt liv. Lyssna nu. Det diskvalificerar dig inte från att följa Jesus Kristus. Det är väl nästan så att det är den insikten som är en förutsättning för att du ska vara välkommen. Hänger ni med? Det är ju precis detta Jesus säger. När han gör en tillämpning av den här middagsföreställningen och svarar på människors irritation så säger han, det är den som är sjuk som behöver en doktor. Lyssna nu. En sak till. När man är sjuk så kanske man inte ska ställa diagnos på sig själv. Det är ju vi specialister på. Ni vet, inte minst när man börjar komma upp i åren och det verkar någonstans, då googlar ni. Hittar alla möjliga diagnoser innan doktorn är färdig. Gör inte det. Det gör vi ju ändå. Om doktorn har sagt något, ja, då går vi hem och googlar och kollar vart kan det här leda. Nej, man ska nog kanske låta läkaren vara läkare och den sjuke vara sjuk. Lyssna nu, om du vet att det är saker i ditt liv som är sjuka. Ställ inte bara diagnosen själv. Låt Jesus bli din läkare.
Skriv inte ut din egen behandling. Gå inte in i någon självterapi och tänk, jag har 5 steg, jag ska lösa ut det här. Nu ska jag banne mig ta tag i detta. Nej, det Jesus säger med de här enkla orden, det är, om du är sjuk ska jag bota dig. Och det handlar ju om att våga lämna sig i hans händer. Det kan handla om dina relationer. Det kan handla om ditt förhållande till pengar. Det kan handla om familjen. Det kan handla om din arbetsplats. Du vet själv vad det är som är. Det är inte friskt i ditt liv. Så tänk, man tittar sig i spegeln och tänker, hur skruvad är jag? Välkommen till klubben. Du är lämplig i den här församlingen om du inser det. Men om du tänker, nej men jag är fullt frisk och det finns ingen synd i mitt liv, då hoppas jag att du stannar utanför. För här inne finns alla vi som har insett att det är saker med oss som inte är hälsosamma. Men vi ställer inte diagnos på oss själva, för det är alltid vanskligt. Och vi tror inte att vi ska bota oss själva, utan Jesus är den läkare vi söker. Och om du skulle vilja ytterligare förstärka uttrycken och säga, nej det är inte sjukt, men det är synd i mitt liv. Jag har ju med berått mod gjort saker jag inte tror på. Allt jag har sagt att mina barn ska låta bli, det har jag ju själv ägnat mig åt. Allt jag har försökt få mina medarbetare att göra på jobbet, det struntar jag i när jag själv kommer åt det. Det vill säga, du vet att det inte bara är så att det är något som är lite konstigt. Det är synd. Låt inte mig säga det till dig. Det räcker att du vet det själv. Så tänker du, jag borde kanske inte vara här. När man har sånt i sitt liv ska man inte stå på en estrad. När man har sånt i sitt liv ska man inte sitta i en bänk. När man har sånt i sitt liv ska man inte stå bland förebedjarna. Låt mig säga, det är nästan tvärtom. Det är först när du vet att det finns saker i ditt liv som inte kan beskrivas med andra ord än just det där ordet synd. Det är först då du är lämplig i Jesus sällskap. Sen vet ju vi rent teologiskt att det finns ingen som är utan synd. Alla är syndare, men vad handlar det om? Det handlar ju om hur du ser på dig själv. Om du tillhör dem som gör som jag gjorde när jag var tonåring tillsammans med mina polare för att stärka självförtroende, tittade oss i spegeln och sa, det är inte lätt att vara ödmjuk när man är en sån stjärna som jag. Jag speglar mig ofta och gärna och jag ser bättre ut dag för dag. Var bara det att alla visste vi att det där är inte sant. Men ibland försöker man upprätthålla bilden, fasaden av att det är bra. Allt är på plats. Det funkar fint. Jag hoppas att Philadelphia-församlingen, den här kyrkan, det här rummet, skulle vara som en läkarmottagning. Hit kommer vi söndag efter söndag, för vi behöver hjälp. Hit kommer vi söndag efter söndag, därför att det inte alltid det blir som vi har tänkt. Men vi tror inte att vi ska bota oss själva, ta oss samman, lyfta oss, skärpa oss. Det är inga nyårslöften om att jag minsann till nästa år ska göra det här och det här. Nej, det är en annan som är doktor i våra liv. Han ställer diagnosen. Han ger också läkedomen. Det är vad Jesus säger, det är vad jag tror. Vad säger han till dig? Följ mig. Hur det än ser ut, var du än finns, just nu är det tilltalet till dig. Följ mig. Ska vi be tillsammans. Jesus, jag vill tacka dig för att du är den gode herden. Du är den som förlåter synd, som läker sår, som botar den som är sjuk. Och du vet att i oss finns en hel del sjuka. Det är så. Tack för att du har 2 ord till varenda en i det här rummet och till varenda en långt utanför det här rummet. En sorts vidlyftig inbjudan. Följ mig. Vi vet inte vad vi tror och vad vi duger till om det passar sig. Men jag skulle önska att du, helige ande, som är hjälparen i vår svaghet, att du förstärkte de orden och den inbjudan. Följ mig. För dig vill vi följa, Herre.
och dig vill vi präglas av. Och den ande som bor i dig vill jag ska bo i mig. Och det liv du hade vill jag leva. Och den väg du gick vill jag om möjligt också gå. Tack för din kallelse till oss och till alla. I Jesu namn. Amen.